oss inte ens på haven. Det känns någon i nålade valet. Kan vi du våras jag med mig? Kan vi göra ni det med hitta? Om oss inte ens på haven. Det känns någon i nålade valet. Kan vi du våras jag med mig? Kan vi göra ni det med hitta? Går du där inne på oss, för det ojn så känner vi fån för din. Ska man rena ta yoga din, då jag bara syr i sin hår. Går du där inne på oss, för det ojn så känner vi fån för din. Ska man rena ta yoga din, då jag bara passer i telefon. Om oss i telsmahallen i sessens någon i nålen i valet. Kan vi du våras jag med mig? Kan vi göra ner i mäkintan? Om oss i telsmahallen i sessens någon i nålen i valet. Kan vi du våras jag med mig? Kan vi göra ner i mäkintan? Dash nini shike na pas bos me haro shish nvo shini ty kan das moi bra. Om oss i telsmahallen i sessens någon i nålen i valet. Kan vi du våras jag med mig? Kan vi göra ner i mäkintan? Om oss i telsmahallen i sessens någon i nålen i valet. Kan vi du våras jag med mig? Kan vi göra ner i mäkintan?